Tack så mycket, vad kul att vara här. Jag pratade även om Harry Potter med Johanna för några månader sedan. Det var kul. Men jag står nu här med Olga Stern, ett datasnille. Hallå. Wow, en applåd. Gud vad trevligt. Gud vad långt bort du står. Ska jag stå lite närmare? Det här är Marie Birde. Hon har ju fått en fantastisk introduktion redan. Men hon är en legendarisk journalist. Och tillsammans så har vi gjort det omöjliga. Vi har skrivit den första roliga boken om programmering. Ja, det är möjligt. Ja, och när vi berättar det, då brukar folk skratta lite sådär som ni gör. Ja, de bara, nej, det går inte. Det är helt omöjligt. Mm. Men det fiffiga med den här boken, det är ju också att man inte behöver kunna någonting om programmering för att tycka att den är kul. Och tvärtom, att om man kan lite om programmering så blir man överraskad över hur lite man visste om bakgrunden och vilka som startade, hur programmering kom till och så vidare. Mm. Så därför har vi med oss en lista idag med tre anledningar till varför ni ska läsa vår bok. Jag tror också att vi kanske har en bild som vi vill se. Kolla. Exakt. Kolla vilket datasnille. Ja. Hon fixar bilden. Exakt. Det där är för övrigt en snabelapa. Det är alltså ett snabel-a som har blivit en liten apa. Så nu behöver ni inte säga ett längre, utan när någon ska mejla er så kan ni säga mejla mig på olga@apa.gmail.com. I alla fall. Vår bok är full med väldigt intressant hård fakta. Till exempel att de första programmerarna var kvinnor. Det här kanske var för att datorerna way back såg ut som stora telefonväxlar och man tänkte att det här kan ju tjejerna sköta för de är ju vana vid det här. Vi har också spännande uppgifter om hur man lär sig att räkna binärt. Alltså exakt så som datorer räknar och tänker. Och det är faktiskt väldigt enkelt. Vi tycker att alla kan lära sig att räkna binärt. Och en till spännande fakta är, ni vet i Paint, programmet som fanns på Windows 93 way back när man höll på. Som gjorde Olga till hen given programmerare också. Precis. Så fanns det en liten färgväljare och där kunde man ju välja tre olika färger. Röd, grön och blå. Och så kunde man välja dem från 0 till 255. Har ni någonsin undrat varför det är så här? Jag har i alla fall undrat. Och det är helt enkelt för att 255 är det som får plats i en byte. Så enkelt är det. Hårda fakta. Det var de hårda fakta. Men boken är också full av roliga fakta. Sånt går jag igång på. Som till exempel att på Google så har de döpt sina mötesrum efter Hogwarts olika hus. Det första viruset. Det första viruset var en dikt som handlade om en älg. Och det här är kanske det viktigaste av allt. Som när man tittar på gulliga djur på internet och skickar dem vidare till en kompis, så är inte det bara ett gulligt djur som skickas vidare till en annan person, utan det är en önskan om att få choklad skickad till sig. Det har nämligen forskare bevisat att när vi tittar på gulliga djur och vill dela med oss av dem, så är det för att vi liksom har en önskan om att bli omhändertagna och lite omhuldade och sådär. Och det är 100% sant. Det är det. Ja, jag vet. Och sist men inte minst, vi lever i en digital demokrati. Och det är allas vårat ansvar att lära sig hur den fungerar. Så därför ville vi med ettor och nollors hemliga liv skapa ett peppigt, ett roligt, ett intresseväckande sätt för folk att liksom bli allmänbildade utan att känna någon slags press eller att det här är jobbigt. Utan det här är bara 100% kul, det är underhållande och det är bara helt fantastiskt. Mm, det var nog det för oss. Ja. Tack så mycket. Tack så mycket. Här kommer jag för att omhulda er med choklad. Ja. Men först vill jag veta, om det blev oklart, vilken målgrupp har den här boken? Det vill säga, kan jag ge den åt en 9-åring? Kan jag ge den åt en 89-åring? Mm, vi tänker att alla som kan läsa har någonting att titta i den. Mm. Alltså, många av mina programmerarkompisar har läst den. De har kommit med feedbacken att de tyckte det var väldigt mycket kul, spännande historia. För att man får lära sig väldigt lite historia när man läser programmering. Vilket jag också fick erfara då. Sen så har jag också gett den till min killes 93-åriga farmor.
Och hon är helt besatt av den. Hon har börjat klippa ut artiklar om kvantdatorer i DN och skicka till mig och bara, kolla, det här är sånt som... Nu förstår jag hur kvantdatorer funkar. Den yngre generationen gillar apan. Perfekt. Tusen tack. Den får ni dela på. Tack så mycket. Vi ses. Jag kan ta dem där. Tackar. Tackar.